Då ska vi få en presentation av Lars Bern. Jag ska knyta an till vad Aschberg pratade om, nämligen det här förhållandet mellan kapitalet och politiken. Och vad vi ska vara medvetna om det är att även om Sverige är extremt, så är det som händer i Sverige en del av en internationell utveckling som vi har sett under hela efterkrigstiden. Och det började egentligen vid förra sekelskiftet, början på 1900-talet. Men det har accentuerats under efterkrigstiden. Och det är maktförskjutningen ifrån politiska församlingar som är i västvärlden demokratiskt valda av folket till kapitalet. Och då kan man fråga sig, varför har vi fått den här förskjutningen utav makten från politik till kapital? Jo, svaret är väldigt enkelt. Vi har haft en exempellös ekonomisk tillväxt under den här perioden. Och den har lett till en ackumulation av kapital. Kapitalmassan har vuxit kraftigt. Och det innebär då att de som sitter på kapitalet och kontrollerar kapitalet, de har blivit mäktigare och mäktigare hela tiden. Och för varje år som går så ökar deras makt. Den som har pengar kan kontrollera världen. Och deras förmåga, deras resurser att kunna kontrollera världen, den ökar för varje år. Redan 1995 så var det en Harvard-ekonom som hette David C. Korten som varnade för den här utvecklingen. Han skrev en bok med titeln When Corporations Rule the World. Och den är visserligen 22 år gammal, men jag rekommenderar den fortfarande för läsning. Den är fortfarande lika aktuell. Det sorgliga är att det han redogör för där, den utvecklingen blir bara värre för varje år som går. Och det förekommer väldigt mycket på nätet olika teorier om konspirationer, att det är judiska församlingar eller det är andra hemliga sällskap med mäktiga människor som sitter och konspirerar. Det är inte så, va? Utan den här utvecklingen är en logisk konsekvens av affärslogiken hos stora företag, stora globala företag. Och de här stora globala företagen, de kontrolleras av en liten krets oerhört förmögna människor. Och de här människorna blir bara mer och mer förmögna. Och det sorgliga är att deras förmögenhet stiger inte bara med tillväxten, utan de ökar också sin relativa förmögenhet jämfört med resten av människorna i världen. Oxfam visade att under 2017 så tillföll 82% av den ekonomiska tillväxten i världen 1% av människorna. Och av den 1% så kan ni ta ut 1% som tog det mesta av det till och med. Och de här stora globala företagen som kontrollerar världsmarknaden och som sitter på de stora ekonomiska resurserna. De viktigaste av dem är bankerna. Men sen kommer då de stora industriföretagen och stora monopolföretagen. De körs efter affärsidén att skaffa sig global marknadsdominans så att man kan monopolisera marknaderna. Man vill inte ha konkurrens. Redan John D. Rockefeller sa det att competition is a sin. Och det kan man säga, det är det som styr de globala företagen. Genom att skaffa sig global marknadsdominans så kan man eliminera en stor del av besvärande konkurrens och höja sina vinster och tjäna väldigt mycket pengar. Och då har man drivit en politisk agenda för att underlätta den här utvecklingen. Och det har man gjort med mycket stor skicklighet under efterkrigstiden. Och det är det som har lagt grunden för det vi kallar för globalism. Och jag har här några punkter för att visa på vad globalismen handlar om. Jo, de här företagen och bankerna vill ha fri rörlighet för kapital och valutor. Man vill inte att nationalstater ska kunna kontrollera sina egna valutor. Kom ihåg hur det gick när svenska staten tappade politiska kontrollen över svenska valutan 1990. Vem var det som ordnade det?
Jo, det var George Soros. Och George Soros, han är hypermiljardär och han har blivit det med hjälp av världens mest förmögna familjeklan, Rothschilds. Och de har gjort honom till sin torped. De har sett till att han disponerar oerhört mycket pengar och med de använder han sen för att spekulera sönder valutor. Han har spekulerat sönder kronan som sagt 1990 och kostade oss svenska skattebetalare oerhört mycket pengar. Han spekulerade sönder pundet på sin tid. Så att på det här sättet så vill man vill frånta nationalstaten möjlighet att ha kontroll över sin egen ekonomi. Varför tror ni amerikanerna hela tiden klagar på kineserna för att de inte släpper sin valuta fri? Jo, därför då kan man inte skicka fram de här spekulanterna och ta kontroll över den kinesiska valutan. Kineserna är för smarta. Men för att slippa den här kritiken, så vad gör Kina och vad gör Ryssland? Jo, de återinför guldmyntfoten. För då går det inte att spekulera sönder deras valutor på det sätt som Soros gjorde med kronan. Det andra är att man vill, och självklart vill man ha fri rörlighet för kapital, att man ska kunna flytta sitt kapital mycket som helst. Och det intressanta är att Socialdemokraterna, som ofta klagar på att de rika skatteplanerar och flyttar sina pengar till skatteparadis, de har varit med och skapat det här. Det är de som har genomfört den här politiken. Så att de är i högsta grad medskyldiga själva. Fri rörlighet för varor och tjänster, ja, det är ju självklart. Och där har jag då WTO bakom. World Trading Organization. Det började med GATT. Man ska liksom få bort möjligheterna för nationalstater att skydda sitt eget näringsliv med tullar och annat. Och det är självklart att de globala företagen vill ha det. Men om man tänker efter, det är inte lika självklart ur nationens synvinkel. Och när det gäller fri rörlighet för kapital och valutor så har skrivit Världsbanken och IMF. Och de här organen är sånt som de här rikaste människorna har skapat. Sen kommer överstatliga regelverk. Man har skapat EU som ett överstatligt organ för att få överstatliga regler som gör det omöjligt för nationalstater att bestämma över det ena efter det andra. Man har Agenda 21 som började med Agenda 2030 som började med Agenda 21 som är ett avtal eller en åtagande för att FN ska få ökad överstatlig makt. Klimatavtalet som det pratas väldigt mycket av, det har skapats och det är frammanat av de här rika kapitalisterna via Romklubben. Det här avtalet, de startade den här klimatkampanjen och syftet med den har inte ett dugg med klimat och miljö att göra, utan det handlar om att hitta en regim för att kunna styra energianvändningen i hela världen och få alla nationer att underordna sig den. Privatisering av offentliga verksamheter. Så fort ett land får ekonomiska problem, som vi såg med Grekland nu, vad händer då när de behöver låna pengar? Jo, då kommer IMF och bankerna och säger det att ja, ni får låna pengar, men då måste ni sälja ut all offentlig verksamhet. Och då för man över ekonomisk makt ifrån den politiska, demokratiskt styrda sfären till kapitalisternas sfär, där de som sitter på pengarna kan bestämma. Privatisering är en väldigt viktig del av det. Gränslös etableringsrätt för företag. Man motarbetar nationalstater som försöker ha kontroll över företagsetableringar. Och där återigen, titta på Kina. Kina har då speciella regler att man måste ha ett visst kinesiskt ägande i företagen för att de ska få verka. Och det där motarbetar man väldigt starkt. Och i västvärlden har man ju lyckats rasera det helt. Och därmed så har man då minskat den nationella suveräniteten. En annan väldigt effektiv metod, det är ju då att se till att nationalstater, privatpersoner, kommuner blir så skuldsatta som möjligt. För när vi är satta i skuld, som Göran Persson sa, då är vi inte fria längre, utan då måste vi gå till banken då och då och låna mer pengar för att klara våra skulder. Och vad händer när vi kommer till banken och ska låna pengar? Jo, då ställer banken krav. Och då blir det banken
som bestämmer politiken, inte demokratiska val. Och sen då den sista punkten som handlar om att se till att det arbetande folket ska inte kunna ställa krav, de ska inte kunna organisera sig i fackföreningar, utan vi ska ha fri konkurrens på arbetsmarknaden, det ska vara fri tillgång på arbetskraft och man ska få flytta hur mycket som helst. Därför vill man riva gränserna. Människor ska kunna flyttas fritt över gränser utan några som helst restriktioner. Och då kommer jag tillbaka till George Soros. När vi fick den här stora migrationsvågen 2015 så var ju en av drivkrafterna bakom, det var den här handboken. Jag spelar inte upp, det är en video men jag spelar inte upp den för det tar för lång tid. Men det var en handbok på bland annat arabiska som gav detaljerade instruktioner hur man skulle ta sig in i länder i Europa. Och den gavs ut av en organisation som hette W2EU, Welcome to Europe. Och den organisationen var finansierad av en annan organisation som heter Open Society, som är den organisation via vilken George Soros agerar. Och förra året donerades 18 miljarder dollar till Open Society för att bedriva den här typen av verksamhet. Så att här ser ni hur de stora kapitalintressena ligger bakom det här. Man vill få in mer människor i Europa, man vill krossa nationalstaterna och deras möjlighet att utöva nationell suveränitet och istället hamna i händerna på den maktstruktur som man har. Så här har ni väldigt mycket av förklaringen till det som händer. Men som jag har sagt i en av Sveb TVs intervjuer, det här var, kan man säga, globalisternas, de kapitalkrafternas största misstag. För vad hände som en följd av den här vågen av människor som kom från MENA-länderna? Jo, man mobiliserade ett enormt folkligt motstånd i de länder där de här människorna hamnade. Och det folkliga motståndet, det har då lett till skapandet av ett antal politiska rörelser i ett antal länder i Europa, så gott som allihopa, som nu växer väldigt snabbt. Därför vi har fortfarande rösträtt. Hur länge vi nu kommer att ha den kvar. Men vi ser det här nu i land efter land. Vi har sett i Ungern. Ungern hade en valrörelse nyligen där Viktor Orbán vann en jordskredsseger. Men vem var huvudmotståndaren? Ja, det var inte oppositionspartierna. Det var George Soros. Han finansierade en enormt påkostad kampanj för att försöka stoppa Soros. Men han lyckades inte. För ungrarna röstade för det här. Och egentligen är det en ganska skrämmande utveckling. För han fick över 70% av rösterna. Och det är aldrig bra när en politisk rörelse får en sån stark majoritet. För då kan de börja ändra i grundlagen. Och då är risken att de gör andra saker som skadar demokratin. Vi ser den här utvecklingen nu. Italien håller på att forma en regering som är direkt EU-fientlig och som är mer nationalistisk. Och vi ska inte bli förvånade om Italien väljer att också lämna EU. Vi har sett Brexit-omröstningen i England. Vi ser hur Sverigedemokraterna har blivit och är på väg kanske att bli Sveriges största parti. Det är en reaktion på den här politiken. Så att här kan man säga har globalisterna begått sitt största misstag. För nu har man gett näring åt en nationalistisk rörelse i stort sett i hela Europa. Och vi kan säga delvis att senaste presidentvalet i USA är ett tecken på samma fenomen. Därför att det som bar fram Donald Trump till valseger, det var ju det faktum att sedan 1975 så har vanliga industriarbetare i USA inte fått någon som helst del av den ekonomiska tillväxten. Snarare tvärtom. Dagens medelklassgeneration i USA är den första i USAs moderna historia där man inte får högre levnadsstandard än sina föräldrar utan tvärtom, den sjunker. Och
Detta trots att man har haft en stor ekonomisk tillväxt. Men den tillväxten den har bara tillfallit de rikaste kapitalägarna. Och man kan säga att valet av Trump var en reaktion mot det. Hillary Clinton, hon fördes ju fram utav globalisterna och hennes främsta sponsor, det var George Soros. Obama var också finansierad av George Soros. Men vi ska inte fästa för stor betydelse vid just den personen George Soros. Därför jag hävdar bestämt att han har valts ut av en krets som finns bakom honom för att vara torped. Därför att Rothschilds, Rockefellers och de andra, de vill inte synas. De vill vara anonyma. Men det är de som har sett till att sätta resurserna i händerna på Soros. Och Soros har tacksamt tagit emot det här. Men han använder ju sina pengar. Han köper inte lyxjakter och sånt för dem. Utan han använder pengarna för att manipulera politiken. Och mycket av det som har hänt inom svensk politik kan säkert förklaras av det här. Jag brukar ställa frågan, vad kommer det sig att 2016 så tjänade Fredrik Reinfeldt 23 miljoner i sitt företag? Har ni funderat på det? Hur kan Reinfeldt tjäna 23 miljoner? Han driver ju ingen rörelse. Han har ingen fabrik. Han har inget företag som han har inkomster i. Utan det är arvoden som han har fått. Vem är det som betalar dem? Och varför? Det här är en subtil form av korruption. Politiker i den politiska eliten, de gör tjänster åt globalisterna och sen får de ersättningen efteråt. Och då är det inte korruption i lagens mening längre. Reinfeldt har ett fett arvode från Bank of America Merrill Lynch, som är en av globalisternas stora banker. Vår tidigare finansminister Erik Åsbrink, jag vet inte om han är fortfarande arvoderad, men han var länge arvoderad från Goldman Sachs. Och när han fick den befattningen i Goldman Sachs, vem satt i styrelsen på Goldman Sachs? Jo, Jacob Wallenberg. Och så här är det. Det blir belöning efter utfört uppdrag. Och det finns inga skrivna papper, det finns inga dokument, det finns inga vittnen till de här uppgörelserna. Utan de här politikerna, de får komma på Bilderbergmöten och där i något enskilt rum så dunkar man dem i ryggen och mellan 4 ögon talar om att om du gör, det här är den politik vi vill att du ska föra och jag visade er punkterna. Gör du det på ett bra sätt så kommer du bli rikligt belönad. Och eftersom man ser att andra får den här belöningen så litar man på det. Okej. Om du missade det inledande mötet om det stora bedrägeriet den 22 mars kan du se hela inspelningen på vår hemsida. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. Skicka mejl till info@swebtv.se om du vill tipsa eller komma med på vår mejllista. Vi använder vår mejllista endast för att informera om våra program och annat liknande. Prenumerera också på vår kanal på YouTube. Kontrollera att den här lilla klockan har symbolen av att den skälver så att du får alla aviseringar.